Spring istället. Spring istället. Spring då, det är roligare. Så spring hela vägen. Jävlar. Oh. Men bra från spawnpointen så springer du hela vägen. Bort hit. Bort till en spawnpoint. Så jag springer hela vägen bort dit. Det är halva banan. Nej, så spawnar jag dit. Ska vi göra nu då? Så, nu så springer ni igen. Utan vingarna. Nej, med och så springer du upp igen. Spring. Okej, spanar upp. No. Magic powers. Okej, nu så kör du vingen ner. Där. Tyvärr så är vi inte självmordsbenägnare idag ändå. Nu tar vi en landning. Aj. It's me som spelar helt enkelt. En my little trasig hand.